Den som stannar kvar vinner finalen. Punkt och slut. Vad fan är gurkan egentligen? I kuvertet står gurkan. Så Christian kvar, för Christian tycker om väldigt mycket. Freeze! Vad är det som händer? Jag står nu. Yes! Låt Sara vara en bebis. Du är som en fridlyst bofink tycker jag. De här två sista veckorna så ska jag bara rätta Sara. Som in i helvete. Jag är bakis då, Sara. Är du? Mm. Är du det? Nej. Eller jag vet ju att jag drack igår. Va? Vet du om att du drack igår? Det tror jag. Jag drack inte så överdrivet mycket. Sure. Men när du blir när man fulla blir full, folk blir fulla så tänker du att du vill inte jag dricka längre. Nu vill inte jag dricka längre. Undrar vad tror du kommer vara för tävling idag, Simon? Inte berör. Styrka eller konditionen. Nej, det tror inte jag heller. Du är jag körde och Sara körde. Ja, men jag tror jag kommer ha lite tänka och lite här. Lösa ett pussel. Ja, någonting typ, sånt där. Då kommer jag förlora också. Var är det så kommer jag förlora. Nej. Samla alla och läs detta högt. Er närmsta vän kan vara er värsta fiende. Finalen närmar sig med stormsteg. Det är bara en av er som kan vinna Big Brother och vinstsumman är 500 000 kronor. Denna veckan tävlar ni i individuella battles. I potten ligger en direkt kvalifikation till den stora finalen. Vinnaren i varje battle belönas med flest poäng. Tvåan därefter och så vidare. I slutet av veckan räknas poängen samman och Big Brother kan utse en finalist. Detta är alltså öga för öga, tand för tand som gäller Big Brother. Alltså, så vi ska battla. Alltså, våra närmaste vän kan vara en fiende. Ja, men här blir det om en ska vinna. Ja. Jag tror att detta kommer att bli kul. Jag tror det, ja. För det borde ju vara saker som ingen har gjort förut. Ja. Ja. Och sånt är ju så himla roligt. Men vad fan är det kvar? Ja, men det är så jävla coolt, så sant. Ja. Det låter bara sjukt om man läser den. Bara en kan vinna Big Brother. Då bara tänker jag, wow. Är vi redan där? Det är den här veckan då avgörs, va? Vad? Om vi kommer gå ut i finaldagen eller om vi kommer gå. Ja. Ja, man kan ju säkra sig plats. Annars får man bara sitta och krossa fingrarna på söndag. Precis. Nu är det vi fem kvar. Det var 17 från början. Mm. Christian, vad tycker du? Sista veckan kom Ebba in med handbojerna. Christian! Vi sätter på oss handbojerna igen, Christian! Ska vi ha våran säng? Vår gamla. Vår gamla. Kyss mig, Christian! Hey, jag rillar ut slut nu för att jag tycker om det så mycket. Rille blev kär i Sara. Ska vi köpa en etta för pengarna? Eller ska vi bara hyra?